Ja, det har ju gått i släkten att klubba sälar. Jag märkte redan som barn att säljaktklubbningen var ju en grej. Det var ju att första sälen jag tog tyckte att det var lite roligt. Att ja, man kan ju göra det i oändlighet. Because you're there when I awake, and then you give me the lights of day. Because the children with you can play. I think I am. Nej, det var ju Simon. Förbannat. Det var ju roligt. Ring omkring och döda så här. Jag är inte kaxig, va? Titta, Simon. Det är din mamma. Hon ska knäppa. Nah! Döda sälar och få pengar för det. Det är riktiga grejer. Ni kanske undrar varför jag är så bra på att klubba sälar. Det är ju därför att jag spelar Seal Hunter på Barövren. Nej, det går inte. Nej. Nu jävlar, nu ska ni döda. Nu ska ni dö, era jävlar. Nej. Fan. Ja, jag fick det. Jag fick det. Du är död. Fan, nu kommer monstret. Kommer monstret. Nej. Jag har ju som gjort allt möjligt. Klubba sälar, döda sälar, jag har Om man har gjort allt det där så är man ju som bäst. Det är svårt att inte vara bäst om man inte har gjort. Så att, ja. Det är alla som inte har klubba säl förut, som nybörjare och sånt där. Så har jag gjort som en liten guide på hur man klubbar sälar på bäst sätt. Man dödar dem på snabbast sätt och allt möjligt. Det kan jag visa er på datorn. Först tar du en möjligaste första pinne som du hittar på marken. Och så ibland kan du ta en liten krok som du har fast på pinnen där längst framme. Sen är det att gå och smyga sig bakom fören och slå dem i skallen. Då får du bålhagg som det kallas. Så sen där är det bara att gå och plocka dem. Så lätt är det att jag dödar en så här.